Strandsäter, vi får summera det här som din tredje riktiga säsong i Södras A-lag. Hur har det känts så här långt? Nej, det känns riktigt bra. Det är kul, det är här man vill vara hela tiden. Och jag har många nya ansikten att lära känna. Så allting känns bra. Många nya ansikten, säger du ja. Vad tycker du är den stora skillnaden mot fjolårets trupp? Det är lite mer spets kan jag tycka i truppen. Det känns som vi är bättre spelare, tycker jag själv. Och vilket är bra. Det är lite högre konkurrenssituation och det är kul. Och då fick du ju själv en startplats mot AIK senast här. Hur summerar du din egen insats? Helt okej. Okay. Spelade mittback, vilket är lite ovant. För att jag är wingback egentligen, men det kändes okej. Okay. För att man spelar alltid där man blir satt och gör sitt bästa. Om du då försöker kika på din egna konkurrenssituation, hur tycker du den ser ut? Nej, alltså egentligen är det mer att bara pusha allihopa. Inte tänka för mycket på det och försöka göra sitt bästa hela tiden. Så att det är egentligen bara spelar man inte så pushar man laget, spelar man så gör man sitt bästa. Du har ju erfarenhet av Stadsparksvallen tidigare och nu är den ju helt färdig. Vi hoppas ju på välfylld publik överhuvudtaget och hemma så framförallt. Hur är känslorna inför lördagen? Nej, fantastiskt. Det ska bli riktigt roligt att dra igång igen. Det finns nästan ingen bättre känsla om jag ska vara ärlig. Har du någon koll på lagen i Superettan i övrigt och hur tror du ser ut? Nej, ingenting. Jag fokuserar bara på våra. Det finns inget annat att tänka på. Med de slutorden så önskar vi lycka till, Daniel. Tack så mycket.